Hej! Nu ska jag spela en låt efter Hyvlapelle som heter Var är du? Med text. Och den är egentligen ihopsatt av två låtar, har pappa sagt. Så att det är ett medley. Men nu har pappa spelat den så genom hela min uppväxt och nu tycker jag att låten är så. Var är du efter Hyvlapelle? Danserna. Var det du, var det jag som tappade handskarna? Var det du, var det jag som gick på danserna? Var det du, var det jag som tappade handskarna? Först kaffe och brännvin och länsman och stämning, ja det ska du ha, för du dansar så bra. Först kaffe och brännvin, sen länsman och stämning, ja det ska du ha, för du dansar så bra.